Lektion 1. Shoppingplaner. Jag har planerat shoppa senare. Har du några rekommendationer? Jag är inte säker ännu, men jag tycker att vi borde kolla in den nya butiken i centrum. Det låter intressant. Jag har hört att de har unika klädalternativ. Ja, och de visar ofta lokala designers, vilket är spännande. Jag älskar att stödja lokala företag. Det ger karaktär till vår shoppingupplevelse. Absolut. Plus, du kanske hittar något riktigt speciellt där. Låt oss göra en lista över vad vi behöver så att vi inte glömmer någonting. Bra idé. Det hjälper oss att hålla fokus och få ut det mesta av vår tid. Jag kan inte vänta med att se vilka skatter vi kommer att upptäcka på vår shoppingresa. Lektion 2. Morgonrutin. Det är vår morgonrutin i ett nötskal. Det är intressant hur alla har sitt eget unika sätt att börja dagen. Ja, vissa människor föredrar tysta morgnar medan andra trivs med aktivitet. Exakt. Jag tycker att en lugn frukost hjälper mig att sätta en positiv ton. Jag håller med. Det är skönt att ha ett ögonblick av lugn innan dagen börjar. Och vissa människor gillar att få sina träningspass gjorda tidigt för extra energi. Ja, att vara aktiv på morgonen kan verkligen öka produktiviteten. Jag älskar att höra om olika rutiner. Det inspirerar mig att prova nya saker. Låt oss fortsätta dela våra erfarenheter. Det kan hjälpa oss att växa tillsammans. Lektion 3. Krigsreflektioner. Efter att kriget började blev det snart klart att det var en fruktansvärd katastrof. Ja, påverkan var förödande och påverkade otaliga liv och samhällen. Det är här skönt att tänka på de strider som människor mötte under den tiden. Absolut. Krig lämnar varaktiga ärr som kan ta generationer att läka. Jag tror att det är viktigt att lära av historien för att förhindra liknande händelser. Ja, att förstå det förflutna kan vägleda oss mot en mer fredlig framtid. Det är viktigt att stödja de drabbade och arbeta för återuppbyggnad. Definitivt. Medkänsla och solidaritet kan göra stor skillnad. Låt oss fortsätta att främja fred och förståelse i våra diskussioner. Lektion 4. Språkförändring. En stor förändring skedde i det engelska språket efter år 1066. Ja, den normandiska erövringen hade en djupgående inverkan på ordförråd och struktur. Det introducerade många franska ord på engelska, vilket berikade språket. Exakt. Denna blandning av språk skapade ett unikt språkligt landskap. Jag tycker det är fascinerande hur historien formar de ord vi använder idag. Jag också. Det är fantastiskt att se hur språket utvecklas över tid. Jag tycker om att utforska etymologi och upptäcka ordens ursprung. Ja, det ger djup till vår förståelse av språket vi talar. Låt oss fortsätta undersöka dessa historiska influenser på engelska. Det är spännande. Lektion 5. Klädkod för turnén. För vår turné, vad ska vi ha på oss? Finns det någon klädkod? Jag är inte säker, men jag tror att avslappnad klädsel skulle vara lämplig. Det låter bekvämt. Jag föredrar kläder som möjliggör enkel rörelse. Ja,
Särskilt eftersom vi kommer att gå runt och utforska. Jag ska se till att ha skor som är bra för promenader också. Det är en bra idé. Komfort är nyckeln när du är på fötterna hela dagen. Låt oss också kolla vädret för att klä sig därefter för dagen. Absolut. Skiktning kan vara ett smart val, ifall det blir kallt. Jag ser fram emot turnén. Det ska bli så kul att lära tillsammans. Lektion 6. Leverans och betalning. När det gäller leveransschemat, om det behövs, är det rättvist. För det andra, hur är det med betalning? Har du någon föredragen metod? Jag föredrar vanligtvis att betala med kreditkort för den extra säkerheten. Det är vettigt. Det är ofta det mest praktiska alternativet för onlineköp. Ja, och det ger också en tydlig redogörelse för transaktionen. Exakt. Låt oss bekräfta betalningsinformationen för att undvika förvirring senare. Jag ska se till att dubbelkolla allt innan jag slutför beställningen. Bra plan. Tydlig kommunikation om dessa detaljer är avgörande. Jag är glad att vi är på samma sida. Det förenklar processen avsevärt. Lektion 7. Reseforskning. Jag har undersökt specifika länder i åtanke för vår resa. Det låter spännande. Vilka platser funderar du på? Jag är särskilt intresserad av att utforska Sydamerika och dess rika kultur. Det är ett fantastiskt val. Det finns så mycket mångfald att uppleva där. Exakt. Jag är angelägen om att lära mig om regionens historia och naturliga skönhet. Jag har hört att landskapen är hisnande, särskilt på platser som Patagonien. Ja, och de livliga städerna erbjuder en blandning av tradition och modernitet. Låt oss sammanställa en lista över måste se-destinationer och aktiviteter för vår resplan. Bra idé. Jag kan inte vänta med att planera våra äventyr och skapa oförglömliga minnen. Lektion 8. Fiffig business. Jag gick precis ut och köpte en större tank till min guldfisk och jag är verkligen upphetsad över det. Det låter fantastiskt. Har du lagt till något speciellt i tanken? Absolut. Jag satte några vackra växter längre i tanken för att ge den ett naturligt utseende. Det är en bra idé. Levande växter kan verkligen förbättra miljön för fisken. Och gissa vad? Jag fick också ett miniatyrslott för dem att simma runt. Ett miniatyrslott. Det är så sött. Din guldfisk kommer att älska att utforska det. Jag hoppas det. Jag vill att de ska känna att de är i sitt eget lilla undervattensrike. Det låter som om du skapar en perfekt livsmiljö för dem. Har du introducerat dem till den nya tanken än? Inte än, men jag planerar att göra det senare idag. Jag vill se till att allt är rätt. Lektion 9. Kedjor från det förflutna. Du kommer inte tro historien jag hörde om fångar på ett fartyg. Där kedjades de under däck. Det låter intensivt. Hur lyckades de hantera den situationen? Ja, när de seglade längre ut till havet släpptes några av dem faktiskt från sina kedjor. Verkligen. Det måste ha varit en lättnad för dem som befriades.
Exakt! Du måste ha känt en känsla av frihet, även om det bara var tillfälligt. Jag kan bara föreställa mig blandningen av känslor de kände. Att de var begränsade och sedan plötsligt släppta. Ja, det är fascinerande hur omständigheterna kan förändras så dramatiskt. Tror du att de utnyttjade sin nyvunna frihet? Jag gillar att tro att de omfamnade ögonblicket och gjorde det mesta av det. Lektion 10. Granska och jämföra. När du handlar online, jämför du alltid priser innan du gör ett köp. Absolut. Det är ett smart drag. Särskilt med så många alternativ tillgängliga. Jag håller med. Jag brukar kolla flera webbplatser för att hitta det bästa erbjudandet. Och läser du recensionerna innan du bestämmer dig för en produkt? Ja. Recensioner är avgörande. De hjälper mig att förstå kvaliteten och tillförlitligheten hos ett objekt. Exakt. Det är bättre att bli informerad än att ångra ett köp senare. Viss. Jag har gjort misstag tidigare genom att inte läsa recensioner. Vi har alla varit där. Att lära av dessa erfarenheter är det som är viktigt. Definitivt. Nu tar jag mig tid att se till att jag gör rätt val. Lektion 11. Levande stränder. Har du hört talas om stränder med livlig kultur? Det låter helt bra. Ja, det gör de. Vet du vilka som är bäst att besöka? Jag har läst att några av de vackraste stränderna finns på platser som Brasilien och Thailand. Det låter lockande. Kombinationen av fantastisk utsikt och rik kultur är oemotståndlig. Exakt! Jag tror att uppleva lokala traditioner medan du njuter av stranden är den perfekta tillflyktsorten. Jag håller med. Det är ett underbart sätt att lära sig och slappna av på samma gång. Dessutom är det måste jag prova lokal mat när du besöker dessa platser. Absolut. Mat är en så viktig del av att uppleva en ny kultur. Jag kan inte vänta med att utforska allt detta någon gång. Lektion 12. Semesterval. När mina föräldrar åker och på semester väljer de vanligtvis att bo på ett motell eller ett hotell. Det är intressant. Vad föredrar de med dessa alternativ? De gillar bekvämligheten med att ha allt de behöver på ett ställe. Det är vettigt. Det är trevligt att ha enkel tillgång till bekvämligheter när du reser. Exakt! Dessutom kan motell vara ganska överkomliga, särskilt för korta vistelser. Det är sant. Har de ett favorithotell som de alltid återvänder till? Ja, de går ofta tillbaka till samma plats på grund av den vänliga personalen och bra service. Det är underbart. Att bygga en relation med en plats kan göra semestern ännu roligare. Definitivt. Det känns som ett hem hemifrån för dem. Lektion 13. Boka Bliss. Perfekt. Jag ger mina kortuppgifter för att slutföra bokningen för vår resa. Det låter jättebra. Jag kan inte vänta med att se allt vi har planerat samlas. Jag vet rätt. Det är alltid spännande att färdigställa resplaner. Absolut. Tror du att vi kommer att behöva ta med något extra för resan? Jag ska göra en checklista för att se till att vi inte glömmer något viktigt.
Det är en smart idé. Det är lätt att förbise små saker i förpackningsprocessen. Exakt! Och att ha allt organiserat ger en smidigare resa. Jag kunde inte hålla med mer. Det är de små detaljerna som kan göra stor skillnad. Låt oss göra denna resa oförglömlig. Lektion 14. Hantering av pushback. Hur hanterar du eventuella pushback från din arbetsgivare under diskussioner? Jag ger alltid konkreta exempel på mina tidigare framgångar för att backa upp mina poäng. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det ger dina argument större vikt. Exakt. Det är viktigt att visa att du har en solid grund för dina idéer. Och hur förblir du lugn under sådana samtal? Jag fokuserar på att lyssna aktivt och svara eftertänksamt på deras oro. Det är en bra strategi. Det visar att du värdesätter deras input med att du står på din mark. Ja, det främjar en respektfull dialog, vilket är avgörande på alla arbetsplatser. Jag beundrar ditt förhållningssätt. Det är en färdighet som verkligen kan gynna vem som helst i sin karriär. Lektion 15. Projektplanering. Det låter genomförbart. Jag ska se till att vi inte överskrider den budgeten. Jag uppskattar det. Det är alltid bra att hålla ekonomin i schack. Absolut. Att planera framåt hjälper oss att hålla oss på rätt spår under hela projektet. Tror du att vi behöver diskutera några andra aspekter innan vi börjar? Ja, jag tycker att vi bör beskriva våra huvudmål för att hålla alla i linje. Bra idé. Tydliga mål kan verkligen styra våra ansträngningar effektivt. Och regelbundna incheckningar hjälper oss också att övervaka våra framsteg. Exakt. Det är viktigt att hålla kontakten under hela processen. Ser fram emot att se allt komma ihop. Lektion 16. Konstnärliga uttryck. Har du sett ritningar och målningar av indianer av europeiska konstnärer? Ja, de är fascinerande. Det är otroligt hur olika perspektiv kan fånga kultur. Exakt! Dessa konstnärer hade aldrig sett verkligt indianersamhälle, ändå är deras arbete så effektfullt. Det belyser verkligen kraften i fantasi och tolkning i konst. Absolut. Det får dig att tänka på hur konst kan överbrygga olika världar. Och det är intressant att se hur dessa konstverk återspeglar konstnärernas förståelse för den kulturen. Ja, varje verk berättar sin egen historia, formad av konstnärens synvinkel. Konst har verkligen ett unikt sätt att ansluta människor över tid och rum. Jag kunde inte hålla med mer. Det är ett vackert uttryck för mänsklig erfarenhet. Lektion 17. Exceptionella färdigheter. Claptons färdigheter är exceptionella. Jag håller helt med om den känslan. Ja, hans talang är verkligen anmärkningsvärd, och det resonerar med så många människor. Det är fantastiskt att veta att hans musik kan beröra liv på så djupa sätt. Absolut. Musik har en otrolig kraft att ansluta oss känslomässigt. Och hans förmåga att blanda olika genrer gör hans arbete ännu mer fascinerande. Definitivt. Det håller hans ljud friskt och spännande för lyssnare. Jag älskar hur han fortsätter att utvecklas som konstnär genom åren.
Ja, det är inspirerande att se någon förbli relevant och innovativ i sitt hantverk. Hans engagemang för musik är något vi alla kan beundra. Lektion 18. Fitnessskul. Du vet, vårt gym har imponerande utbud av utrustning, inklusive löpan och stationära cyklar. Det är fantastiskt. Att ha olika alternativ gör det lättare att hålla sig motiverad och blanda ihop träningspass. Absolut. Dessutom har vi också viktigt för styrketräning, vilket är viktigt för att bygga muskler. Och glöm inte yogaområdet. Det är ett perfekt utrymme för stretching och avkoppling. Exakt! Yoga kan verkligen hjälpa till att förbättra flexibiliteten och minska stressnivåerna. Jag älskar att vi kan ha en så balanserad träningsrutin, allt på ett ställe. Det tillgodoser definitivt allas preferenser, oavsett om de vill ha cardio, styrka eller mindfulness. Och det gör det mer troligt för människor att hålla sig till sina fitnessmål. Ja, variation är nyckeln till att hålla saker intressanta och roliga. Lektion 19. Framsteg för alla. I vår nation tror jag att det skulle vara fantastiskt att se framsteg inom områden som utbildning och sjukvård. Jag håller helt med. Utbildning är grunden för en ljusare framtid, och förbättringar är viktiga. Ja, bättre sjukvård kan verkligen förbättra livskvaliteten för alla. Exakt. En välutbildad befolkning kan leda till mer innovation och ekonomisk tillväxt. Det är inspirerande att tänka på hur dessa förändringar kan påverka våra samhällen positivt. Visst, att investera i utbildning och hälsa är att investera i nationens framtid. Och det är viktigt att alla är involverade i att förespråka dessa förbättringar. Absolut. Kollektiva ansträngningar kan leda till betydande förändringar som gynnar oss alla. Låt oss hoppas på en framtid där dessa framsteg blir verklighet. Lektion 20. Ändra tider. I slutet av 1960 och 1970-talet mötte reservsystemet ett antal utmaningar. Det är sant. Det var en period av betydande förändringar och omvälvningar på många områden. Ja, det mötte ekonomiskt tryck som testade dess effektivitet och stabilitet. Och dessa utmaningar ledde till viktiga diskussioner om hur systemet skulle reformeras. Exakt. Människor började inse behovet av modernisering och anpassningsförmåga. Det är fascinerande hur historiska händelser formar våra nuvarande system och policyer. Ja, att förstå det förflutna hjälper oss att navigera i framtiden mer effektivt. Det påminner oss också om vikten av att lära av tidigare misstag för att skapa bättre lösningar. Definitivt. Historien har ett sätt att lära oss värdefulla lektioner om vi uppmärksammar. Lektion 21. Reseöverraskningar. Att resa kan vara ett sådant äventyr, men ibland kan oförutsägbara situationer hända. Det är så sant. Dessa oväntade stunder kan antingen vara frustrerande eller leda till minnesvärda upplevelser. Ja, Jag minns att jag gick vilse i en ny stad en gång, vilket visade sig vara ett ganska äventyr. Jag kan relatera. Ibland leder det att gå vilse till att upptäcka dolda pärlor utanför allfarvägen. exakt. Det handlar om hur vi närmar oss dessa situationer, eller hur? Ja,
Att omfamna det oväntade kan göra resor mer spännande och berikande. Och det lär oss att vara anpassningsbara och resursstarka i okända miljöer. Absolut. Varje resa är en chans att lära sig något nytt, även om det inte är vad vi planerat. Det är skönheten i resan. Varje upplevelse bidrar till vår resa. Lektion 22. Smart shopping. Inte riktigt. Jag läser alltid recensioner innan jag gör något köp. Det är en klok strategi. Att läsa recensioner kan verkligen hjälpa dig att fatta välgrundade beslut. Exakt. Det gör att jag kan förstå fördelarna med en produkt innan jag åtar mig. Och det är lugnande att veta vad andra har upplevt med föremålet. Ja, jag tycker att kundfeedback kan lyfta fram saker som jag kanske inte har övervägt. Absolut. Det sparar dig från potentiella besvikelser senare. Dessutom kan det verkligen öka mitt förtroende för att välja produkter av högre kvalitet. Jag kunde inte hålla med mer. Recensioner är en värdefull resurs för alla shoppare. De kan verkligen göra skillnad för att säkerställa tillfredsställelse med våra inköp. Lektion 23. Bokningsdetaljer. Ja, det är bra. Kan du också ge en väckarklocka klockan 8? Låter som en bra plan. Det är alltid bra att ha en påminnelse när du reser. Exakt. Det är säkert LF inte kommer att sova för mycket och kan börja dagen tid. Plus, att ha en schemalagd väckarklocka tar lite av tricket. Absolut. Det är en sak mindre att oroa sig för när vi har en hektisk resplan. Och det hjälper oss att få ut det mesta av vår tid medan vi är borta. Ja, jag kan inte vänta med att utforska allt vi har planerat för resan. Jag också. Att ha en smidig start på dagen kommer definitivt att sätta en positiv ton. Här är ett spännande äventyr framöver. Lektion 24. Rekommendationer för bageri. Jag har letat efter rekommendationer för ett bra bageri i stan. Det finns ett trevligt bageri i centrum som alla gillar. Verkligen. Vad är så speciellt med det? De är kända för sina färska bakverk och hantverksbröd, som helt enkelt är läckra. Det låter frestande. Jag älskar ett gott bakverk med mitt kaffe. Du kommer definitivt att njuta av det. De har en mängd olika alternativ att välja mellan. Jag uppskattar ditt förslag. Måste kolla upp det i helgen. Du kommer inte ångra det. Det är en fantastisk plats att koppla av och njuta av. Jag ser fram emot att prova deras godis. Lektion 25. Hjältedåd. Hörde du om pojken som fick ett pris från polisen? Ja, det gjorde jag. Mannen sa att pojken var en hjälte för sina modiga handlingar. Det är otroligt hur unga människor kan göra en sådan skillnad i sina samhällen. Absolut. Hans snabba tänkande och mod förtjänar erkännande. Det visar verkligen att vem som helst kan vara en hjälte oavsett ålder. Ja, och det inspirerar andra att agera modigt i svåra situationer. Jag hoppas att fler berättelser som denna uppmuntrar människor att kliva upp när det behövs. Definitivt. Det är en påminnelse om kraften i vänlighet och mod.
Hjältar finns i alla former och storlekar och den här pojken är ett perfekt exempel. Lektion 26. Ritualer vid sänggåendet. Innan vi går i säng ber vi våra böner tillsammans varje natt. Det är en härlig tradition. Det måste ge en känsla av fred innan du sover. Ja, det är ett trevligt sätt att reflektera över dagen och uttrycka tacksamhet. Och efter att vi kommit in i våra sängar pratar min bror och jag med varandra ett tag. Det låter underbart. Dessa chattar sent på kvällen kan vara så meningsfulla. Definitivt. Det är en chans att dela våra tankar och drömmar. Plus, det hjälper till att stärka banden mellan syskon. Absolut. Det är dessa ögonblick som skapar varaktiga minnen. Jag värnar om dessa sänggodssamtal. De får mig att känna mig närmare min familj. Lektion 27. Shopping essentials. Jag köper vanligtvis mejeriprodukter, kött och färska grönsaker i den lokala mataffären. Låter som en bra plan. Har du en favoritplats att shoppa dessa föremål? Ja, det finns en marknad i närheten som erbjuder bra kvalitet och variation för alla mina behov. Det är fantastiskt. Färska ingredienser gör verkligen skillnad i matlagning. Absolut. Jag älskar att plocka ut de färskaste råvarorna och få de bästa köttstickorna. Det är bra att stödja lokala butiker samtidigt som du ser till att du har kvalitetsmat. Exakt! Dessutom är personalen där alltid hjälpsam och vänlig, vilket bidrar till upplevelsen. Det är viktigt när du handlar regelbundet. Bra service gör stor skillnad. Visst, det känns bra att ha en plats där man är erkänd och uppskattad som kund. Lektion 28. Samarbetsmål. Låt oss börja med att diskutera våra gemensamma mål och hur vi kan samarbeta effektivt. Låter som ett produktivt sätt att börja. Vad tycker du att våra huvudmål bör vara? Jag tror att fokus på tydliga resultat kommer att hjälpa oss att hålla oss i linje under hela projektet. Absolut. Att sätta specifika mål kommer att vägleda våra ansträngningar och hålla alla motiverade. Och det är viktigt att vi båda kommer överens om tidslinjen för att säkerställa att vi uppfyller våra deadlines. Ja, en välstrukturerad tidslinje kan hjälpa oss att spåra våra framsteg och justera vid behov. Jag är glad att vi är på samma sida om detta. Kommunikation kommer att vara nyckeln till vår framgång. Definitivt. Regelbundna incheckningar hjälper oss att hålla kontakten och ta itu med eventuella utmaningar. Jag ser fram emot att arbeta tillsammans och uppnå fantastiska resultat. Lektion 29. Organiska val. Vad tycker du om att välja ekologiska produkter till våra måltider? Jag tror att det är ett bra val. Ekologiska livsmedel är ofta hälsosammare och bättre för miljön. Exakt! De odlas utan skadliga bekämpningsmedel, vilket är fördelaktigt för vår hälsa. Dessutom hjälper stöd till ekologiska jordbruksmetoder att främja hållbart jordbruk. Absolut. Det är en win-win situation för både vår hälsa och planeten. Jag älskar också hur ekologiska produkter tenderar att ha rikare smaker. Ja, smaken är ofta överlägsen, vilket gör våra måltider ännu roligare. Jag är allt för det. Låt oss göra en vana att välja ekologiskt när vi kan. Bra idé. Jag kan inte vänta med att utforska fler ekologiska alternativ tillsammans.
Lektion 30. Håll dig i form. Ja, att träna hemma är ett bra sätt att hålla sig i form utan att lämna din fastighet. Det är sant. Det är otroligt bekvämt och möjliggör flexibilitet vid schemaläggning av träningspass. Exakt. Du kan träna när det passar in i din dag, vilket är en stor fördel. Dessutom finns det så många online-resurser tillgängliga för hemträning nu för tiden. Rätt. Från yoga till styrketräning, det finns något för alla. Och du kan justera intensiteten baserat på din egen fitnessnivå. Ja, att anpassa din rutin gör det roligare och effektivare. Jag tror att jag kan prova några nya träningspass hemma den här veckan. Låter som en bra plan. Låt oss motivera varandra att vara aktiva. Lektion 31. Framtida konversationer. Jag ser verkligen fram emot vår nästa tv-showchatt. Det är alltid så kul. Jag också. Jag älskar att diskutera våra favoritprogram och dela våra tankar om de senaste avsnitten. Exakt. Det är ett bra sätt att knyta an till något vi båda tycker om. Och det är intressant att höra olika perspektiv på karaktärerna och berättelserna. Visst, våra samtal ger alltid nya insikter och idéer till bordet. Jag kan inte vänta mig att se vilka nya shower vi kan dyka in i tillsammans härnäst. Samma här. Det är spännande att upptäcka nya favoriter och dela dem med varandra. Låt oss se till att ställa in ett datum för vår nästa chatt snart. Absolut. Jag ser fram emot det. Lektion 32. Kollektivtrafik. Ja, jag har hört att det lokala bussystemet är bekvämt. Vi kan prova. Det låter som en bra idé. Det skulle definitivt spara oss besväret med parkering. Exakt. Dessutom är det en möjlighet att utforska området utan stress med att göra. Jag älskar det. Det kan också vara ett roligt sätt att träffa nya människor på vår resa. Definitivt. Kollektivtrafiken förenar ofta en mångsidig grupp människor. Och det är vanligtvis mer miljövänligt än att köra bil överallt. Ja, det är ett stort plus. Vi borde kolla busscheman innan vi åker. Bra tänkande. Låt oss planera vår rutt och få ut det mesta av vårt äventyr. Ska bli spännande att se vart bussen tar oss. Lektion 33. Tidningsinsikter. Jag har märkt att lokaltidningen också innehåller några sidor som innehåller åsikter om nyheterna. Det är intressant. Åsiktsstycken kan ge värdefull insikt i aktuella frågor. Exakt. De presenterar ofta olika synpunkter som uppmuntrar kritiskt tänkande. Jag uppskattar den aspekten av journalistik. Det ger djup till rapporteringen. Dessutom är det ett bra sätt att engagera sig i samhällets perspektiv och bekymmer. Absolut. Att läsa en mängd olika åsikter kan hjälpa till att bredda vår förståelse. Jag tycker alltid om att diskutera dessa artiklar med vänner för att höra deras tankar. Ja, det väcker intressanta samtal och debatter. Låt oss göra det till en poäng att läsa några tillsammans och dela våra åsikter. Lektion 34. Hälsosamma val. I Amerika har man ett ordspråk. Säg bara nej till droger.
Det är ett bra ordspråk, men jag tror att jag skulle lägga det. Det är sant. Även om det är ett starkt budskap är det lika viktigt att främja allmän hälsa. Exakt. Att uppmuntra hälsosamma vanor kan förhindra många problem innan de uppstår. Jag håller helt med. Att lära ungdomar om kost och fitness kan göra skillnad. Ja, det handlar om att bygga en grund för en hälsosam livsstil. Och att ha öppna diskussioner om val kan ge individer möjlighet att fatta välgrundade beslut. Absolut. Det är viktigt att skapa en stödjande miljö för dessa val. Jag tror att vi kan göra en positiv inverkan genom utbildning och medvetenhet. Låt oss fortsätta förespråka ett hälsosamt liv i vårt samhälle. Lektion 35. Campingutrustning. Jag tror att vi också kan kontrollera om de har några bra erbjudanden på campingköksredskap i helgen. Det är en bra idé. Att ha rätt utrustning kan göra vår campingupplevelse mycket roligare. Exakt! Bra köksredskap kan verkligen förbättra våra måltider medan vi är ute i naturen. Dessutom är det kul att laga mat utomhus, särskilt över en lägereld. Jag kunde inte hålla mig mer. Det ger en unik smak till allt vi förbereder. Och det skapar en underbar atmosfär för att samlas runt elden. Ja, att dela måltider med vänner är en av de bästa delarna av camping. Låt oss göra en lista över vad vi behöver innan vi shoppar. Perfekt. Jag kan inte vänta på vårt campingäventyr. Lektion 36. Utomhusäventyr. Det är bra råd. Vilka andra utomhusaktiviteter tycker du om förutom de vanliga? Jag älskar att vandra och utforska naturstigar. Det är ett bra sätt att hålla sig aktiv och njuta av naturen. Vandring är fantastiskt. Det låter dig uppleva vackra landskap och rensa ditt sinne. Exakt. Jag gillar också att cykla. Det är ett roligt sätt att se nya platser medan du tränar. Ja, cykling kan vara spännande, särskilt när du upptäcker dolda stigar eller natursköna rutter. Och låt oss inte glömma kajakpaddling. Att vara på vattnet kan vara otroligt lugnt. Absolut. Det är ett underbart sätt att få kontakt med naturen och varva ner från dagliga påfrestningar. I slutändan håller utomhusaktiviteter oss inte bara i form utan ger också möjligheter till äventyr och avkoppling. Ja, och de tillåter oss att uppskatta skönheten i världen omkring oss.